Idag så ska du få följa med på en testuppkörning med eleven Lova. Under uppkörningen så kommer för detta trafikinspektör Rune att bedöma och förklara sina tankar högt i bilen. Och inspektören vill inte se att man kör på samma sätt hela tiden. Lova kommer att utmanas i bland annat att köra på motorväg, Påfarter, uppmärksamhet, arbeta med blicken. Hur gör hon egentligen? att backparkera och att köra i cirkulationsplatser. Du kommer få lära dig vad eleven gör rätt. Kör hon skyndsamt över, vilket är helt okej. Det är rätt enligt boken. Du kommer få lära dig vad eleven gör för fel. Så att du är förberedd när du väl ska ta ditt körprov. Om du har bokat en körlektion så kan du göra det på trafiken.se eller i Trafiko-appen. Nu kör vi! Hej, jag heter Rune Wåhlin och jag har tidigare arbetat som trafikinspektör på Trafikverket Förarprov här i Uppsala. Jag kommer jobba på precis samma sätt som en inspektör gör på ett körprov, frånsett en skillnad. Och det är att jag kommer att säga högt vad inspektören tänker under körprovet. Det vill säga att jag kommer att kommentera saker och ting i Lovas körning. Om vad jag ser under körningen, vad jag förväntar mig att hon ska göra i körningen och om det är någonting som hon kanske inte gör då så kommer jag att kommentera det högt. Det gör inte den vanliga inspektören under körprovet. Och idag har du ställt upp för att göra ett körtest. Och som jag berättade precis här nu då, så kommer jag tala om vart du ska köra. Om du ska svänga vänster eller höger. Säger jag sväng höger men pekar vänster, då är det handen du ska följa. Okej. Nej då, men ibland så kan jag röra ihop det. Men när blir du osäker på vad jag menar så är det bara att du frågar. För det mesta så funkar det. Du kommer säkert få följa skyltar mot olika mål också. Och be dig köra mot en plats, då är det alltid skyltat vilken väg du ska välja. Och då fortsätter du följa de skyltarna tills jag ger dig någon annan information. Okej. Och om jag inte säger någonting alls, ja, då kommer du bara planera framåt då. Så länge du kan eller får. Det kan vara så att gatan vi kör på tar slut. Eller att du inte får köra längre. Ja, då får du välja själv om inte jag säger något särskilt. Så du får hålla koll på vägmärken och liknande. Ja, under tiden du kör så kommer jag titta på de här kompetensområdena. Precis som på körprovet. Jag kommer att kolla på det här med manövrering eller fordonskännedom som är säkerhetskontroll. Det ska du få börja med sen innan vi åker iväg. I övrigt så tittar jag på manövreringen. Det här är en automatväxlad bil så du behöver inte tänka på koppling och växelspak. Men du ska ändå kunna hålla bilen, hålla kursen när du kör exempelvis. Inte tappa placeringar i korsningar eller på annat sätt. Och köra okontrollerat eller den saken. Jag tittar också på hur du kör, att du kör någorlunda miljövänligt. Att du inte kör på ett sätt som gör av med onödigt mycket bränsle. Trafikregler finns det gott om, eller hur? Och här tittar jag på att du uppmärksammar vilka regler som gäller. Och att du vet hur du ska tillämpa dem i praktiken. Sen har vi det här med trafiksäkerhet och beteende som har att göra med att förutse och bedöma, står det. Och det har med att planera, att tänka, att använda sin fantasi under körningen. Hur du hanterar olika situationer, hur du tänker att om du upptäcker att det här finns en risk i den situationen och hur du med det sätt att köra och visar att du har upptäckt risken i den situationen. Avsökningsrutiner, och det har att göra med dina ögon då, hur du använder dem, vart du tittar, när du tittar, varför du ser dig för. Och det här med samspel, vi kommer ju inte vara ensamma, det kanske kommer vara rätt så mycket trafik på sina håll. Och vi ska ju då inte sticka ut allt för mycket i mängden och sådär, utan det handlar om att anpassa sitt sätt att köra utifrån de omständigheter som vi kommer trafikeras idag. Du kommer få köra mellan 25 och 35 minuter. Och när vi sen kommer tillbaka här och idag, då kommer jag att ge dig så att säga min bedömning av vad du har kört. Och eftersom det här ska likna ett körprov så kommer jag då att, på samma sätt som inspektören gör på det riktiga körprovet, så kommer jag att ge ett resultat av körningen. Om det här körningen hade varit på körprovet så hade din körning blivit godkänd respektive underkänd. Och jag hoppas förstås att det ska gå bra för dig. Yes. Mm.
Ska göra mitt bästa. Ja, toppen. Är det någon osäkerhet du känner under körningen, någon frågor du har, så får du jättegärna fråga mig då. Är det några frågor du har nu här innan vi börjar med säkerhetskontrollen? Nej, jag är redo. Allting känns kristallklart. Bra. Ja. Då kan vi göra så här. Antingen så tar du och ställer in din... Vi gör det sen förresten. Vi gör så här att innan vi kör iväg sen så kan du ställa in förarmiljön. Om du behöver justera stor ratt eller speglar eller liknande. Men innan dess så går vi ut och gör en del av säkerhetskontrollen. Och den del du ska göra idag, det handlar om hjul och däck. Okej. Så, då får du göra en säkerhetskontroll på hjuldäck. På hjul och däck? Ja, upptäcker du någonting som det här är en risk eller sådär, ja då kan du tala om för mig om det är något som du hittar. Ja. Men då kollar jag att mönsterdjupet på sommardäcken är minst 1,6 mm. Okej. Att däcken ser hela och fungerbara ut. Yes. Även att lufttrycket ser bra ut. Och det ser bra ut på den här sidan. Så att Då tar vi andra vi går sidan. till andra sidan. Jag tittar som inspektör nu då på vad... Nu har ju Loa berättat för mig vad hon tittar på och hur hon tänker. Det jag skulle vilja säga till dig som ska göra körprovet sen om du får göra den här uppgiften. Håll inte på och greppa med fingrar i däcken och så. Det är inte nödvändigt. Ta på dig på handskar eller ha någon våtservett eller någonting i så fall för du kan bli väldigt smutsig. Ja, känner du dig klar så? Känns det bra att ge sig ut och köra med de här hjulen och däcken tycker du? Det tycker jag. Den här Bra. sidan såg också bra ut. Perfekt. Då tar du plats och så sätter du dig till rätta. Yes, Och sen sticker vi ut i trafiken. det gör vi. Bra, tack. Ja men då så, då kan du bara, om du behöver ställa in storratt eller speglar och så kan du göra det. Och sen ska vi åka ut i trafik då. Yes, och stolen var lite långt bak. Vad jag tittar på här nu då, det är att Loa skaffar sig en bra sittställning, att hon ser bra, backspeglar, sikten genom fram, bak, sidorutor. Nu ska hon sitta bekvämt här under cirka en halvtimme och hon ska se bra förstås, vilket är viktigt för att hon ska kunna prestera bra på körprovet. Ja, är du klar? Jag är nöjd. Perfekt. Så får du starta upp och så åker vi. Och vi ska köra ut det där hållet där borta till vänster. Ja. Då kör jag ut där borta. Yes. Och jag kanske har solglasögon på mig lite då och då under körningen. Så ska du fortsätta liksom, det blir lite till höger utifrån den här parkeringen. Redan här så börjar jag förstås titta lite på hur Loa jobbar med blicken. Det är som inspektören gör ju vad de kan för att ge aspiranten en lugn start på körprovet i den mån det är möjligt utifrån trafiksituationen. Och en inspektör har också tanken på att man är lite ovan med bilen, att det är lite extra nervöst i början och sådär. Så det kan inspektören ha ett visst överseende med. Här hade vi ett möte med en avsmalning och det är någonting som jag tittar på hur Loa hanterar och det här uppmärksammar hon det. Då tar jag med mig. Så jag ska svänga höger och sen höger igen. Inför en sån här korsning tittar man på hastighetsanpassning, placering, förståelse av vägmärken och signaler. Om man kan skilja på vägmärken och signaler, vad som gäller först. Är det vägmärket eller är det signaler? Nu ska du köra mot, det står Strängnäs om jag inte har fel här på skylten. Så Strängnäs ska du köra mot nu. Okej. Och när jag ger en sån här uppgift så tittar jag på hur Loa
jobbar med det här, förstår hon skyltningen mot Strängnäs, vet hon så att säga hur hon ska bete sig för att komma däråt, klarar hon att följa skyltar samtidigt som hon ska köra bil. För det är många som kan uppleva det som komplext. Så närmar vi oss en cirkulationsplats. Då tittar jag förstås på hur hon jobbar med blicken in mot cirkulationen, hur hon anpassar hastigheten och om det är nödvändigt stannar. Och så i det här fallet så var det inte nödvändigt och då tänker jag att det gjorde Loa bra för det fanns inget behov av att stanna just nu. Påfarter, uppmärksamhet, arbeta med blicken. Hur gör hon egentligen? Hur förhåller hon sig till trafiken ute på gatan, i körbanan? Här är mycket samspel som är viktigt mellan oss som ska på den här motorvägsliknande vägen och de som redan befinner sig på den. Medan vi är ute på den här vägen så gäller det förstås att ha bra uppsikt på övrig trafik. Att inte se att Loa inte bara stirrar blint framåt om man kan göra det. Utan även uppmärksam på de andra som är runt omkring oss. Och att vi håller ett bra avstånd till en trafik som ligger framför. Ja, nu kommer vi fram till lite kö här, men det får vi ju leva med. Det går inte att komma ifrån det ibland att man hamnar i en sån här situation med köer. Men det är en teknik att köra i sån situation också, eller hur? Ja. Vill du bli en säker förare snabbt? Boka då vår intensivkurs och ta körkortet på 2 veckor med oss. Du bokar det på trafiko.se eller i Trafiko-appen. Nu är det här en automatväxlad bil, men om du hade suttit i den här situationen på körprovet och du har kört en manuell, då kommer miljöaspekten in med bränsleförbrukningen. Och då handlar det ju väldigt mycket om vilket växelval du har när du krypkör som det heter, eller man kör lite långsamt i en köbildning. Ligger du på ettan och kör och drar onödigt mycket bränsle, eller har du för hög växel så bilen nästan inte orkar längre. De här är saker som inspektören tittar på, hur du beter dig i den här typen av trafiksituation. Nu är det några 100 meter kvar, men om du tittar lite längre fram så ser du en vit skylt till vänster uppe i en sån här portal. Yes. Där ska du svänga in vänster sen. Du kommer få lite mer information av mig nu. För att ganska snart inpå så finns det ytterligare en vit skylt. Det står Rickomberga. Och då ska vi till vänster igen. 2 vänstersvängar. Ja, precis. Och den här andra vänstersvängen kommer ganska snart efter den första. Så därför får du informationen på en gång. Men blir du osäker så här så, eller glömmer bort av, så får du gärna fråga. Okej. Inspektören försöker att så långt det bara är möjligt ge information så tydligt och så tidigt som möjligt för att du som aspirant ska få möjlighet att förbereda dig och planera din körning. Ibland är det kort avstånd mellan punkterna och då är det svårt att ge informationen så värst mycket i förväg. Men i det här fallet så har jag tid på mig, kanske tack vare också att det är lite halvt om halvt köbildning. Så därför får man vara tacksam för de situationerna och passa på att ge information då. Här visar ju också Lova att hon har uppmärksamhet på skyltarna. Hon vet att hon ska ta oss mot Strängnäs och hon vet hur vi ska hantera den här svängen, var hon ska placera sig. Mycket trafik här också. Precis. Det är ju också en aspekt som inspektören är nyfiken på, och det är hur man förhåller sig till trafik så här. Om man stressar och tänker ta första sämsta lucka, eller om man kan hitta en bra lucka och passa på att ta tillfället att köra då. För det finns en balans mellan att
vänta i det oändliga eller att stressa in i en situation som kan bli farlig. Här kör bilarna väldigt fort också. Ja, de är på väg mot en högre hastighet och det är lätt att många börjar accelerera lite för tidigt. Lova gör det där bra. Det är min bedömning utifrån att ha sett på det här. Och så kommer du ihåg första vänster va? Mot Rickomberga. Ja, då ligger jag kvar i vänsterfil där. Eller vänsterfil. Har du kört här förut? Tror du? Nej, faktiskt inte just där. Inte många gånger i alla fall. Nej. Eftersom det var ganska kort mellan den första svängen och den här svängen så var jag nog hjälpte till att tala om vilket håll vi skulle svänga åt. Hade det varit mer avstånd där det är möjligt, då hade jag nog bara sagt att de skulle köra mot Rickomberga och själv fått upptäcka hur de skulle hantera det och var de skulle placera sig. Men informationen som inspektören ger är ju då situationsanpassad. Det går aldrig att säga att så här gjorde inspektören vid det tillfället och kommer alltid göra likadant. Utan det är ju beroende på omständigheterna, informationen som inspektören ger. Är det fortsatt mot Rickomberga nu? Ja, precis. Fortsätt till vänster här. Där visar ju också Lova att hon har blicken lite på sidan om, för hon såg att det fanns ytterligare en skylt mot Rickomberga, vilket är väldigt positivt. Här upptäcker Lova också att det är avsmalnande, lite trångt, svårt att få plats. Stannar föredömligt och släpper fram den här trafiken som redan var ute på vägen. Har skator också rättigheter i trafiken? Ja, det vore ju synd att köra på en i alla fall. Ja, de brukar flytta på sig, men jag håller med dig. Det här är en trafikmiljö som har sina utmaningar i och med att det är lite kurvigt och det är avsmalningar. Och det gäller ju att vara uppmärksam på om det kommer någon annan trafik och ha en varierad hastighet i den här typen av trafikmiljö. Nu ska du svänga vänster. Yes. Det kommer bli lite stadskörning nu, vet du. Mm. Men det är trevligt. Den här typen av trafikmiljö ställer ganska stora krav på den som kör att ha visa bra medvetenhet om vilken typ av trafikmiljö det handlar om, vilken typ av risker som kan förekomma här. Det kan vara skymda korsningar, det är ju människor, vuxna, barn, gående cyklister som rör sig i området. Ett barn på cykel, det är alltid... Man vet liksom inte riktigt vad de hittar på, de är impulsiva. Jag har precis passerat igenom en väldigt skymd korsning och vad jag vill se av Lova här, det är att hon uppmärksammar att det är en skymd korsning, att hon tar ner hastigheten, stannar om nödvändigt, vilket hon bedömde att det inte var och vilket jag håller med om. Jag tycker att hon gör en korrekt bedömning, det fanns inget behov av att stanna just den här gången. Men hon tar ner hastigheten och är beredd att stanna och det tycker jag är positivt. Regeltillämpning cyklister, även där gäller ju högerregeln förstås och jag visar ju Lova att de har koll på det. Parkerade fordon, inspektören vill ju se att man har ett förståelse för vad som kan hända, precis som här.
Personer som går ur sin parkerade bil, dörrar kan öppnas, vilket avstånd till parkerade fordon har LOVA i det här fallet. Har de en god marginal eller ligger de överdrivet nära? Alla de här sakerna tittar man på och väger in i bedömningen. Bromsarna Hårda tar bromsar. ganska hårt på när precis. Det är lite sådär i början när man kör en ny bil så känns både broms och gas, och om du har manuell låda så känns ju kopplingen också lite annorlunda. Men det är okej. Det behöver inte vara så bekvämt alla gånger för inspektören för att det ska kunna bli ett godkänt resultat. Gör så här nu att du tar och svänger in höger här. Yes. Och det är återvindsgata här, men det är medvetet. Vi ska inte åka igenom, utan du kan stanna till här bara på högersidan. Så i en sån här situation så hjälps vi åt att ha lite koll på trafiken. Du kan stanna till här bara så. Som du ser här, parkering eller? Ja, vi ska snart åka vidare, så att det behöver du inte göra egentligen. Men gör som du känner bäst. Här till höger så finns det några stycken parkeringsplatser. Ja. Och du kan välja någon av dem som du tycker ser lämplig ut att parkera på. Och du väljer själv om du vill köra in bilen i rutan eller om du vill backa in bilen i rutan. Det bestämmer du själv. Och jag vill att du säger till mig sen när du känner att du är klar med parkeringen. Du står bra, som du bedömer är okej. Är du med på uppgiften? Jag är med. Bra. Jag funderar på att det står en bil spännande parkerat där, men jag får köra fram och kolla. Ja, det får göra så. Så kan det gör. vara när man är ute och åker. Att det finns andra trafikanter ute också. Så. Precis, men varsågod. Då får du åka och parkera. Inspektören brukar när det finns tillfälle ge den här informationen stillastående för att det ska vara enklare att ge vidare informationen och att ta till sig informationen för den som kör. Ibland kan man ge den i farten också om det är så att omständigheterna tillåter det. Och parkering är ju en manövreringsuppgift. Men i den här manövreringsuppgiften så är ju också situationen så att det är mycket folk som rör sig runt omkring, kan det vara. I det här fallet är det. Och då vill man inte bara se att du kan manövrera, utan också att du har koll på vad som händer i trafikmiljön och hur du hanterar andra trafikanter. Som till exempel cyklister. Det var väldigt mycket cyklister här från alla håll. Ja, just nu var det faktiskt. Det var ju otroligt. De kanske är här bara för våran skull, eller vad tror du? Ja, men jag vill ta den här parkeringen som inte blir blockad av en bil också. Okej. Får vänta lite. Man får ha tålamod. Nu är det bara en gående kvar. Bakom. Det här är också lite grann liknande situationen när vi stod och väntade att svänga av den här lite snabbare vägen. Att man får ha tålamod och få vänta till rätt tillfälle. Inte ha för bråttom och stressa igenom situationen och riskera att det uppstår några riskfyllda situationer. Men samtidigt inte heller vänta så att parkeringen aldrig blir av. Jag åker fram och rättar till lite. Okej. Så här. Får jag öppna dörren och kolla? Absolut, det får jag gärna göra. Får jag gå ut och kolla också? Eller ska jag öppna? Om du vill. Då gör jag en snabb så. Det är helt okej att öppna dörren, och om man känner sig
känner för det så är det helt okej att gå ur bilen också och titta. Jag tycker vi står något långt till vänster, men jag är nöjd med parkeringen utifrån Får du plats rutan. 2 stycken fordon här tror du? Eller 2 en till bredvid? vänster? Nej, Ja, men en alltså bredvid mig. 2. Okej. Ja, men Det jättebra. skulle jag säga att det får plats. Toppen, då tackar jag så mycket. Då får du köra vidare. Tack så mycket. Och då kan du köra höger här då. Högerut från... Yes, höger ut härifrån. Sen ska du ta vänster sen. Nu ska vi se om det... Alla har klivit ut, ja. Då kör jag igen då. Ja, precis. Så glöm inte bort den här startknappen. Ja. En sån detalj, om man är osäker eller inte osäker eller ovan vid en bil, så är det inte lika med underkänt om inspektören kan ge en liten hint om sådana där grejer. Utan det är helt okej att inte känna till allt om alla bilar. Vänster och sen nästa höger. Eller första höger. Solen är underbar, men när man kör bil kan den också vara väldigt irriterande och innebära vissa risker också. Som inspektör så tittar man ju förstås på att aspiranten gör vad man kan. Har man solglasögon så meningarna går lite isär. Man frågar någon inspektör så säger de att nej, det är inte okej. Men de allra flesta inspektörer säger att det är helt okej att använda solglasögon under körprovet. Och har man inte det så finns det ju alltid solskydd i bilen som man kan använda. I varje trafiksituation så tänker jag på hur LOVA hanterar de här skiftningarna i trafikmiljön. Att man kommer från korsningar som är skymda till lite större korsningar med övergångsställe och cykelöverfart. Det är hastigheter som ändras från 30, 40, 60. Det är gående cyklister. Att de uppmärksammar det här, att de kan hantera situationerna. Och att de gör bedömningar som är rätta bedömningar utifrån hur trafikmiljön förändras hela tiden. Och inspektörer vill inte se att man kör på samma sätt hela tiden. För det funkar inte. Man måste anpassa sitt sätt att köra. Och här bedömer jag, LOVA gör det här. Gör de bra so far. Det tänker jag att de ska fortsätta göra. Det är min förhoppning. För alla inspektörer vill att det ska gå bra för den som kör upp. Sen kommer man fram till en plankorsning, alltså en järnvägsövergång med signaler och bommar. Och här gäller det förstås att du visar att du vet vad som gäller och hur du ska bete dig i en sån här situation. Att du inte bara kör med skygglappar på eller bara blundar i princip och fräser rakt över. LOVA saktar in, tar ner farten tillräckligt mycket så att de hinner se sig för och sen så kör de skyndsamt över, vilket är helt okej. Det är rätt enligt boken. Hur tänker du här då? Tror du att du skulle kunna... Kanske pressa mig in där. Ja, jag tror det. Du skulle underlätta för all trafik tror jag om du gör det. Utan att blockera överfarten. Ja, precis. Helt rätt. Så. Du sa högt vad jag precis tänkte. Fick vi lite mer plats också av bilen framför. Mm. När vi kör i en sån här miljö så är det viktigt att LOVA då visar mig, inspektören, att de kan hålla bra avstånd till framförvarande bil. Nu tar du mot Stockholm och Sundsvall.
inte ligger för nära men inte heller håller ett överdrivet stort avstånd. För om man gör det då kommer kön bakåt bygga på så otroligt mycket så att du får ett överdrivet avstånd till framförvarande bil gör att kön blir onödigt lång och utsträckt. Vilket leder till problem för de som är bakom oss då. När man kör i cirkulationsplats så här så tittar inspektören, när du kör så tittar inspektören på att du vet hur du ska använda blicken. När du ska ge tecken ska du ge ut ur cirkulationsplatsen. Du ska se dig för innan du gör tecken och du gärna en extra blick precis samtidigt i samband med att du gör tecken och du byter körfält och LOA gör det exemplariskt i den här cirkulationsplatsen. Sen ska du ta första avfarten. Och Yes. det står Björklinge. Du ska köra mot Björklinge nu. Här kommer vi till en avfart. Och här gäller det förstås att inspektören, eller aspiranten visar inspektören att LOA gör det här. Att hon vet vilken hastighet som gäller. När de ska ta det hastigheten. När det är lämpligt att ge tecken. Ska man ge tecken i tid eller ska man göra det för sent? När ska man sänka hastigheten? Vad behöver man vara uppmärksam på i de här situationerna? Fortsätt mot Björklinge sen. Här visar LOA återigen prov på att jobba bra med blicken i cirkulationsplatsen inför körfältsbytet. Och det är precis det här som inspektören sitter och väntar på och tittar på. Hur beter man sig? Hur beter du dig i de här situationerna? Nu ska du fram till signalen där borta och då ska du svänga vänster. Sen ska du svänga till vänster igen. Okej. Där står vi här vid en utfart och då är det ju inte högerregeln som gäller utan utfartsregeln. Men här tycker jag var ett bra samspel mellan LOA och den bilen som skulle ut ifrån den här utfarten. I den här typen av trafikmiljöer finns det ju hur många olika situationer som kan uppstå som helst. Och här är ett tydligt exempel på att det finns en väldigt osäker situation som LOA placerar sig bra, uppmärksammar, tar ner hastigheten och håller goda säkerhetsmarginaler till cyklisterna som kom på fel sida då. Nu ska vi göra så här, innan vi åker in här och parkerar så ska du få göra en backning runt. Nej, du ska inte svänga in. Nej, jag ska bara avvakta en cyklist som Okej. körde Bli väldigt nära. omkörd av en cyklist, precis. Kör förbi korsningen och så stannar du till ut med trottoarkanten så ska du få backa in till höger här sen. Sådär. Här gav jag då lite information före backningen så fortsätter jag till lite mer tydliga instruktioner när vi står stilla. Ja, nu har vi stannat till här och du ska då backa in på gatan till höger. Okej. Och du ska backa så att vi kommer in cirka 5-10 meter in på den gatan tills du står rakt så att säga där. Och när du sen känner att du är färdig, så precis samma sak med parkeringen, så ber jag dig att säga till när du är klar.
absolut. Varsågod. Det var ett tag sedan man gjorde. När man inte... Det är viktigt att hålla igång den färdigheten. Även det här är ju en manövreringsuppgift på körprovet. Men den innehåller fler delar därför att man gör den här uppgiften i en befintlig trafikmiljö med allt vad andra trafikanter av olika slag heter. Bilister, cyklister. Så utöver att Lova ska visa mig då, som tidigare inspektör att hon kan hantera bilen, så ska du också visa att du har koll på vad som händer runt omkring. Och jag som inspektör, eller tidigare inspektör i det här fallet, tittar ju på alla de här delarna och väger samman dem sen då, hur hon utför det här. Och det är inte bråttom, det är ingen racingtävling när man ska backa. Många kommer dit och man ska backa så snabbt som möjligt runt hörnet. Men det är inte det som är själva uppgiften. Ingen inspektör kommer be dig backa så snabbt du kan runt ett hörn. Då är jag nöjd. Ja, bra, tack så mycket. Då fortsätter vi. Då tar du vänster och sen kör du in på parkeringen som är på höger sida sen. Så är vi tillbaka där vi började körningen. Och du kan ställa dig någonstans mittemellan de här två bilarna där på höger sida. Så kan du stänga av motorn och så när du är klar. Så, om du trycker på det där kanske. Perfekt. Sådär. Bra. Tack så jättemycket Loa. Tack så mycket. Åka med dig idag. Och du ska ju få, precis som på körprovet, så får du resultatet direkt. Och hade det här varit ett körprov då hade du ju fått en godkänd körning. Tack så mycket. Du har gjort det här riktigt bra faktiskt. Det var trevligt att åka med dig. Det kändes tryggt och bra att åka med dig. Och säkerhetskontrollen gick bra. Du hade bra koll på vad man ska kika efter vad gäller hjul och däck. Du hade bra tänk vad gäller miljökörning. Brände inte runt och slösade bränsle i onödan. Uppmärksamhet på både andra trafikanter, trafikregler gick galant. Samspelet gick bra. Och du jobbar verkligen bra med dina avsökningsrutiner. Sådana här saker vill inspektören titta på den här filmen flera gånger och notera hur Lova jobbar med blicken under körningen. Så kan ni ta efter det, för det var riktigt bra faktiskt. Jag känner mig riktigt nöjd med det. Så att jag har inte så mycket faktiskt att anmärka på. Vissa detaljer skulle man alltid kunna grotta in sig i, men när det är stora hela så har du gjort ett riktigt bra jobb. Så att kör du så här när du är ute och kör själv, då kan man känna sig trygg med dig i trafiken då. Tack så mycket. Bra. Har du själv några frågor till mig nu efter, eller några funderingar på något som hände i trafiken eller något som du gjorde eller hur jag tänker och så? Eller? Jag har ju sagt hur jag tänker hela tiden. Ja. Ja. Nej, jag tänker bara det är viktigt att man inte blir stressad när man måste vänta ibland. För att när det blir mycket kö och så blir det ofta att man måste vänta länge med att göra en manövrering. Så är det. Ibland så kanske man hamnar i en situation också där man väntar och liksom inte riktigt vågar fatta beslut för att man blir osäker på när ska man göra det. Men ibland är det bättre att vänta några sekunder för länge än att hasta in i en situation. Och du visar ju faktiskt prov på att du behärskar den konsten också. Så jag tackar så jättemycket för att jag fick åka med dig. Tack så mycket. Tack.